tyvärr är det så läs att utliten för den närmaste framtiden är också vanlig så det är inte räknas vi att åka få mera pengar att rotta vi. Det som åka nya vana till är att åka få ett tyntum mera fiske och att åka kunna få ment, vad ska man säga, utvecklingen av öron och öken till döms inflott om fiske. Men det tycker jag att här kommer att styra också nog, men vånande inte allt. Alltså vånande ber eisne till att ha som annat än pengar, eller manglande pengar. Atle Dam hälder hur sig fram som formöver i flottsjönen till landsfunden i Vövere, till den vanliga mannagången. Om så är att här ständer i boi att göras formöver eisne, så lär som tradition i Vövere, teg du så av? Alltså jag hälder att jag vill inte svär att hur spårningen är det, men det har varit vanligt i Jana Flotchen att samma personer är lögmäver eller lögmansövne som är formäver i Flotchen. Så jag finns inte lika visst det är så att folk hejtar mig och ber mig om det, så är det inte omsamt det är inte tätt jag. Atle Dam som kommer på i förskan politik för 23-20 åren så gärna hälter att hans samfällas utbildning som han kunde utmynda sig här första åren är våren Verulajtje. Jag säger jag kvart i sambindningen av Agra landet vi vågar. Kommunikation, teleutbildningen, kanske inte så något årsk utbildningen som jag har vågat och vantat. Men här är så här är den utbildningen. Så det här lyder så rätt lätt stora mån. Sjöldan hever så stor mannfjöld vid Rissavn och i Tinganese som efter lögtingsfunden i Joar, Hermerda Petersen, var valgt till lögman. Och han samkommande som Jaunavaflokkren och landstor i Kipa och Fyre var höviga bia fraförande lögmannen Atla Dam farväl och nutja lögmannen Merda Petersen välkomnare. Samkomman var eisen i Hilton i sambandet vid att Atla Dam i häst fyllte 60. Jón Smith röndi sig eisne som myndamann, men gjördist illa vi, tog han sjálfur gjördist motiv til sjónvarpnum. Neivan der rústrekka prúsir, som nutjulag meavrin og okkara tröndur prata men eina lötu svo at út som meir det hei jo a leggja lók á glæsi. Undergrundarmali hefur verið ætt af hjartamalunum hjá fráfærandi lögmanni. Kanska er þetta onkur góð nýjurskrifar rá, som Atle Stingur Hallgeri Vinter Poulsen, einn af límunum í undergrundarnefndinni. Og blómunar trúdu ekki. Eitt fjarrýð var eisni frá Poul Slutter, nú kjött fyrirvirandi forsætis og herra, til Atla Dam, fyrirvirandi lögmann.